Det är Libby som insats, vänstersväng. Vad fan. Det är Libby som insats. Jag har en spegel jag tittar i här bakom, här är spegeln. Jag bara ut med näven och sen svänga. Men man måste se bakåt. Det går inte att vända sig på. Det finns ingen plats för någon jävla backspegel på ratten här eller på styret. Så man får ha en sån här. En sån här får man ha. En sån där. Det är fina grejer. Så man ser bakåt. Det är fan vilken trafik det är i Flen. Ja, här kommer det, här kommer det. Lätt sorterat. Sommaren det hände 1918. Oj, vilka fina blommor det är gänga där. Där får vi fin gödsel. Det är fina ånger som kommer upp i backen där. Det är sant. Att vara. Här finns det plats. Oj, vad plats det finns här. Det finns mycket plats som helst. Kanske skulle lägga sig här en gång i tiden. Jag har inte tänkt så långt ännu. Jag ska vara med Hafleby. Var det 7 år till Hafleby? Han såg på Island i att det var 8 år till, sa han. Gällde det mig också, eller? Ja, det gällde mig också. Det var förra året. I Högdalen. Tellus restaurang i Högdalen. Då kom det en uppenbarelse. 8 år till. Och det har gått ett år. Det är 7 år till nu, Hafleby. 7. Det blir alltså 2030, vet du. Då är det kasta vi in handdukarna kanske. Ja, vi får se. Man vet aldrig. Det kan gå fort också. Man vet aldrig vad det här som händer. När man så jävla hårdskiten också, då är det farliga på färdig. Då måste man söka för det med. Jag ska kolla efter zinktabletter nu. Zinktabletter. Det ska vara bra mot när man går och pissar på nätterna. Det är zinkbrist, säger de. Eller också ska man ha pumpkärnor. Jag vet inte fan. Men det är konstigt att det finns massor med kemikalier. Så söker man på sådär som växer någonstans. Det finns inte utlagt någonstans. Så man kan odla själv. Det är konstigt alltså. Ja, det borde vara de som var först. Det som man kan odla och bota sig själv. Men i helvete, det finns inte långt ner i på Google. Och Stefan, jag kan inte. Det är svårt med de här ljudfilerna nu, för jag fick byta app, jävel. Min mobil, de gillar inte min mobil. Apparna, det ska vara gamla skitappar, vet du. Då går det inte att köra i min mobil. Det är 2,5 GHz. Det ska vara 5,0 GHz. Jag har ingen värsting mobil, men jag snackar med Krille om det där, vet du. Jag ska skicka det där ljudfilen. Krille, han vet ju, vet du. Han är expert. Vad han tycker om det mobila systemet digitalt. Han vet vad det digitala är för någonting. Han hatar, han saknar gula tidningen. Och sen saknar han även telefonnummer som posten eller det var Televerket skickar ut varje år. Man fick en tjock sån där jävel, vet du. Sen fick man en smal lokal telefonnummers blaska som man kunde använda som skitspapper. Det var ganska A4 till och med. Kunde man vika så man kunde ta en sida, en halv sida på morgon och trycksvärta i röven. Det var fint, det var billigt, det var gratis. Ja, vi betalade ju det genom abonnemangerna då. Telia. Det var tider. Cetra. Cetra-korgar, det är bara plast.
Det finns inte mycket aluminium i de där jävla plåtarna, det är det inte. Setra. Man gjuter plast, stål eller delar. Det är billigast. Glasfiber, glasfiber. Men det är jävla lukt, det är farligt att hålla på med. Det kommer ut i Östersjön sen. Mikroplaster, uretan. Man ser dem inte ens. Men så små som man ser dem inte. Vad heter det, mikro? Det är sant. Här skulle det gå för att gå in och handla. Krille skulle gå in och handla här, vet du. Köpa lite halalkött, vet du. Krille. Fan, han skulle... Om han skulle vråla, vet du. Vad är för skit? Vad är för skit? Allt det skit som är nytt. Vi gick igenom filmerna här nu med stickan i röven med vad heter han uppe i Gävle? Han är rövsticka. Moberg, Mogrens, eller vad heter han? Molins filmer. Krillor allihopa, Molins filmer. Och mjölkpallen har han också. Han tittar på dem. Molina. Klidens klirvoter. Klidens kör vi, Molina. Nu kör vi, cyklar vi här. Men det är inte här idag som tigger. Paj, dagård. 24 för 100. Jag klarar mig. Dafgård. Aldrig jag köper sånt där skit. Och sen har vi druvor i ask för 30 spänn. Det är dyrt. De har fått mer betalt nu. De som bor i Grekland, de har fått bättre betalt för druvorna. Nu kan vi där, hej då.